اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين. يا رب اسودي بلنگي سيد بري دي بي يوم دونا دعاء كمي هو بيو دي دعاء نيو دي كي بيو كمي هو نيو كرام نيو وسان يو دي دعاء تسبيحات اكسو سبحان الله the best tower okay وسان نورا تيل دو سي يو انتيل دعاء تو يتي بكتي som vi flesta missar att säga. Okej? Jättelätt. Men oftast folk missar, glömmer att säga när vi skulle läsa och säga den och flippa. Så vi ska diskutera den, okej? Så lyssna. Det finns på engelska och Jonas ska översätta på svenska. Och vi lyssnar inshallah. Är ni med? Inshallah? Inshallah? Inshallah! Jag läste den igen så att ni kanske kommer ihåg. Och, förra veckan så läste jag den också och så frågade jag vilken profet det var som läste den och vem som svarade. Så då ska ni svara rätt. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Vem läste den här? Du'an och varför? Kanske inte förklarade nog tillräckligt förra veckan. Är det ingen som kommer ihåg? De kanske inte var här. Jag tar det igen ganska snabbt. Den här du'an läste profeten Musa a.s. innan han gick och pratade med Fir'aun. Vet ni vem Fir'aun är? Ja. Vem är Fir'aun? Vad heter han på svenska? Farao. Farao, exakt. Vad var det Farao gjorde? Vad sa han? Ja. Att han inte... Fir'aun sa... Så här sa Fir'aun, jag är största guden, inte jag är gud. Det är många kungar som har sagt att jag är gud. Fir'aun sa jag är största guden. Det betyder att han är större än Allah subhanahu wa ta'ala. Den högsta guden. Han sa, ana rabbukum al-a'la. Okej? Det är ingen annan som någonsin har sagt det förutom Fir'aun. Det är ingen som kommer säga det heller. Men Musa alayhi salam har varit profeten under den tiden. Och han hade ett problem, han kunde inte prata flytande, han stammade. Just, hur pratar man när man stammar? Kan någon demonstrera? Ja. Säg assalamu alaikum och stamma. Ja, exakt, han kunde inte prata direkt. Det här gjorde att folk, när de såg honom prata, de tyckte synd om honom. Hur kan han vara en profet? Så för att han skulle... Visa folk att han verkligen var en profet från Allah subhanahu wa ta'ala. Så han stammade hela tiden, men när han läste den här du'an så kunde han prata flytande, okej? Okay? Så jag ska fråga er igen imorgon inshallah och ni ska svara. Börja. Allah wa salatu wa salam ala rasulillah. Let's start with supplications or du'as at the time of sleep. When going to sleep, lay on your right side and keep your right palm below your right cheek and supplicate the following. Also. Allahumma. Okej, när man ska gå och lägga sig, det här är sunnah. Okej? Då ska man lägga sig på sin högra sida. Kan alla göra så på sin högra sida? Vissa gör så, vissa gör så. Vilket är rätt? Okej, så. Lägg handen här. Inte så här. Det här är inte bara rätt. En hand. Ta ner den här armen och lägg den här. Okay. Sen så ska man ska sova på den sidan. Sen så ska man ha handen under huvudet här. Och så ska man ligga så. Höger sida. Det här är sunna. Okay. Det finns en
zo'n position som Allah subhanahu wa ta'ala had daar. Kan ook een zevende. Ja. Nee. När man sover på magen. Okay, Allah subhanahu wa ta'ala hatar den och man ska inte sova på magen. Det är shaitan som sover på magen. Exakt. När man sover på magen då sover man så här. Man ligger så, det ser inte bra ut också. Det är inte bra för halsen heller. Det är inte bra för magen heller. Men när du sover, ni kanske undrar, tänk om jag vaknade så här, är det haram? Nej. Om du sov så här, sunna, och på, under sömnen, du kan inte kontrollera dig själv när du sover. Du är medvetslös. Du hamnar på magen, vaknar på magen. Det är Allahs plan att alla räknar inte det. Okej? Okay? Du kan inte kontrollera dig själv i sömnen. Det kan också ha med andning, hur man andas. För vi har lungorna här framme. När man andas så ska man ha fria luftvägar så man kan andas. Om man ligger på magen, man kanske slutar andas, man kvävs. Om man sover på vänster sida så trycker man mot hjärtat. Hjärtat, det är här, inte här. Det är inte heller bra. Det finns folk som inte vaknar för att deras hjärta får hjärtstopp. Så det finns säkert en förklaring till varför profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam valde att sova på höger sida. Det är också för att ta hand om sig själv och bevara sig själv. Och vi behöver följa sunna för att vi ska må bra. Okej? Okay? Okej, okay, så kom ihåg det. Vi ska sova på höger sida. Det är bra att ha armen under huvudet. Eller handen under huvudet. Och sova så. Och sen så ska man läsa en dua. Kolla deras hands, alltså. Hur hans fötterna är. Ben är. Okay. Hans ben är inte raka så här. Mitt spända. De är så här, okej? Okay? De är avslappnade. Och det här är fosterställning. När vi låg i mammas mage, vi låg så här. Så här, man ligger så här. Man ligger inte rakt. Annars man skulle inte få plats i mammas mage. Så man ligger i fosterställning på sidan så här. Så när vi sover, sömnen är det närmaste, alltså det närmaste vi kan komma till döden. Det är syster till döden. För när du är död, då kan du inte röra på dig. När du sover kan du inte röra på dig. Okej? Okay? Den enda skillnaden är att din själ är kvar i dig när du sover. När du är död, då försvinner själen. Då är det bara en död kropp. Okej? Okay? Själ, vad heter själ på arabiska? Ruh, exakt. Det står i Koranen också, ruh. När vi går till paradiset, kommer vår kropp följa med oss eller kommer vår själ följa med oss? Själ. Det är själen, det är shaitan, när han kommer åt oss, då kommer han åt oss i själen. Om Allah subhanahu wa ta'ala kommer åt oss, då kommer Allah subhanahu wa ta'ala åt oss i själen. Okej? Okay? Så iman och allting, allt det här andliga, det finns i själen. Så vi sov, så därför, som vi sa, sömnen är syster till döden. Och Allah subhanahu wa ta'ala, som han skapade oss, det är på samma sätt vi ska sova. Okej? Okay? Och Allah subhanahu wa ta'ala skapar oss på samma sätt som vi dör. Okej? Okay? Så när vi skapas, då kan vi inte göra någonting. Bebisar, kan de gå? Nej. Kan de springa? Nej. Kan de prata? Nej. Gamlingar. Har ni tänkt på det här? Folk, de behandlar gamla som små barn. Har ni tänkt på det? Vissa gamla, de är dementa. De glömmer. Så de behandlar dem som små barn. Så som vi blev skapade så ska vi dö. Som vi dör i sömnen, då dör vi som vi blev skapade. Ja. Om man sover på ryggen, om man ska ge dem, är det fel? Nej, det är inte fel. Ingen sömnposition utom att sova på magen är fel. Men det är inte sunna heller. Det här är sunna. Vi ska alltid försöka följa. Det är inte bra på ryggen heller. Ja. Så vi ska alltid försöka följa sunna, för sunna det är det rätta sättet att leva på. Ja. Också, om man lägger till i magen, shaitan sover med honom. Ja, exakt. För det är så shaitan sover. Så ni sover bredvid varandra, om man säger. Så vi går vidare, Kevin. Ja, shaitan. Bismika, amutu wa ahya. Pausa. What's the meaning of...
اللهم باسمك اموت واحيا لا سبت مي اللهم اللهم باسمك باسمك اموت اموت واحيا واحيا اللهم اللهم باسمك باسمك اموت اموت واحيا واحيا سيستغفر اللهم اللهم باسمك باسمك اموت اموت واحيا واحيا في رؤود دورا سير باسمك اللهم ديوك سوره اوكي باسمك باسمك بس سي يبرك سي باسمك اللهم اموت واحيا دي في ديس دي سما دعاء بلان سو من دي بروفيت دعاء بو ان كوليكا سي سو Fyra ord. Det här ordet, det har vi alla hört. Allahumma. Allahumma. Vad betyder Allahumma? Någon? Allahumma. Ja. Och Allah. Bismika. Bismillahirrahmanirrahim. Har ni hört det? Ja. Alla har hört det. Bismika. Vad betyder bismika? Ja. Vet du vad bismika betyder? Vad betyder ism? Någon som kan arabiska? Ja. Bismika. Med ditt namn. Allah. Med ditt namn. Amutu. Vad betyder amutu? Dö. Mot. Ja. Dö. Dö. Så dö jag. Wa ahya. Vad betyder haya? Liv. Exakt. Så får jag liv igen. Så den här duan också. Den berättar också för oss återigen att döden och sömnen är systrar. Okej? Okay? Så vi läser den. Fortsätt. That, O Allah, in your name I die and I live. Allahumma means O Allah. You know that. Allahumma, O Allah. Bismika. Bismika has three parts. B is in. Ism is name, ka your, bismika in your name. Bismika betyder i ditt namn. Bi betyder med. Ism betyder ditt namn. Eller namn. Ka betyder ditt. Bismika i ditt namn. Fortsätt. Allahumma bismika, O Allah, in your name. Amutu. Amutu means I die. It is from maut. Maut means death. Amutu, I die. Wa ahya, and I live. Wa means and. Okay, don't mix that. Ahya means I live. Don't mix the two words. I mean, they are separate words. In your mind, you have to have them separate. Wa ahya, and I live. What's the message here? Sleep is like death. When we are asleep, we don't know if we exist or if there is anything called word. Så han sa döden, nej, sömnen är som döden. När vi sover så vet vi inte att vi är omedvetna om att vi existerar och vad som händer runt om i världen. Okej? Okay? Ja. Typ så här. Det brukar inte typ röra sig. Jo, men vet du att du rör på dig? Rör du på dig medvetet? Nej. Jag kan inte se. Sätt dig där. Okej, okay, så när man sover så är det steget under döden. Okej, okay? Fortsätt. Our tasks should begin in the name of Allah. When we sleep in the name of Allah, our sleep is blessed and we overcome fatigue. Okej, när vi sover och läser den här duan så är våran sömn, vi får belöning för det. Okej? Så om du bara sover utan att läsa den här duan, utan att ha någon mening med din sömn, så bara sover du och du får bara tillbaka din energi. Men när du läser den här duan så får du alla de här sakerna. Du får belöning, okej? Du övervinner. Du vilar och får tillbaka energi
Doe voor meer energie en wat had de fout om doen te luisteren dan het du'a. Oké? Ook weet niet dat je kan voor de beloning voor nestan wat som helst die lieve. Weet niet hoe? Til exempel. Je kan voor beloning voor het spelen voetbal. Weet niet hoe? Ja. Dan kan voor medaille. Nee. För du tänker att när jag spelar fotboll då får jag bättre hälsa så att jag kan be bättre, så att jag kan ha bättre khushu'. För när man har bättre hälsa då har man bättre khushu' i sin salat. Så att jag kan hjälpa, så att jag kan göra saker bara för Allah subhanahu wa ta'ala. Så när du tänker att du gör någonting för Allah subhanahu wa ta'ala skull så får du belöning för det. Så hur många timmar sover vi? Hur många timmar sover ett barn? 8-10 timmar. Under de här 8-10 timmarna, om du har läst den här du'an så får du belöning för varje sekund som går. Okej? Okay? Så hur mycket belöning kan bli det? Jag vet inte. Ni kan inte räkna ut det så här, ni behöver min räknare. Nej, jag kan räkna ut det så här. Nej. Så om vi läser den här du'an så får vi får belöning, vi får extra mycket energi när vi vaknar. Busyness through the sleep. We wake up refreshed and our mind is relaxed after a restful sleep. Most importantly, Allah safeguards us, protects us during our sleep. Also. So Allah subhanahu wa ta'ala skyddar oss också under sömnen. Det betyder att om vi dör, så inshallah, om vi har läst den du'an så kommer vi inshallah till paradis. Ja. Du kan läsa den där du använder också, och när jag är typ såhär rätt på kvällarna, då så blir jag typ såhär inte fulla av magen. Exakt. Det är det man ska göra faktiskt. Fortsätt. This prayer reminds us of our life's mission. We can say, O Allah, my entire life until my death should be spent in your love, in your worship, and in your obedience only, because I am living in your name. Allahumma bismika amut wa ahya. And when I wake up in the morning, I will work on those things. Det var det här jag sa. Okej? Så när vi läser den här du'an så tänker vi att vi tänker att vi läser den här du'an så att vi ska sova, få energi och vakna dagen efter så att vi kan göra ibadah. Då får vi belöning för det. Okej? Okay? Och så en till sak. När man läser den här du'an, när jag läser den här du'an på kvällen. Om jag inte är trött, men jag vill sova. Om jag läser den här du'an så blir jag trött. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala hjälper mig att sova. Okej? Okay? Så det är väldigt viktigt att vi läser den här du'an, för vi får belöning, vi får bättre sömn, vi får mer energi på morgonen och vi börjar tänka på domedagen och Allah subhanahu wa ta'ala mer. Okej? Så nu ska vi läsa den här du'an, kan du gå tillbaka till där du'an var? Typ här. Längre bort. Så vi läser efter mig. Allahumma. Allahumma. Fem gånger. Allahumma. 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 Bismika. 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 Allahumma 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 بسمك اللهم بسمك أموت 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 أموت
أموت أموت وأحيا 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 أموت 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 وأحيا اللهم اللهم باسمك باسمك أموت أموت وأحيا وأحيا اللهم باسمك اللهم باسمك أموت وأحيا أموت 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 وأحيا Så alla kan den nu, eller hur? Amira, vill du läsa den? Nej? Vill du läsa? Ställ dig upp. Kom, ställ dig upp. Nej, för nu vi har repeterat det här jättemånga gånger. Så alla borde kunna nu. Så. Vi har en frivillig här. Vi har en tjej. Vad heter du? Mashallah. Vill du läsa? Läs. Allahumma. باسمك أموت وأحيا وأحيا ما شاء الله يتدكتي نقول لك كيلانا هذا هاو يا كيلا هذا من هاكي سلمان هذا سهيل كم سن افتر سو سكا دو لاسا سلمان سلم سن ردو كم شفتي من اجل اكي كم ستو هاد سهيل Okay. اللهم باسمك أموت وأحيا بارك الله فيكم زي بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا نيسك سيد جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم سلمان أوك Vad heter du? Kom, Mohammed. Mohammed stod där, sen man stod här. Allahumma. Allahumma. Bismika. Bismika. Amutu. Amutu. Wa ahya. Barakallahu fikum. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Ska vi sätta dig ner? Här är från. Hanan och du, vad heter du? Kom. Zid khoda dik sahbata hadik. Kom du också. Ja. Du kan stå där så kan ni få stå. Arwa. Läs. Allahumma. Bismika. Amutu. وأحيا بارك الله فيكم بكم ليلة حناني فهم بكم ولدو 6 ولدو 6 8 وفهم بارك الله فيكم كسرت يت دكتور كم أكيد أنا كناسة كان دولا صار كم عبد الرحمن خذ واحد كبير تاني بشي شجع الكبار أنا أنت متى كم دوكم Sheikh, vi måste kolla så att de stora kan också. Inte bara de små. De små, de kan. Vi måste vara säkra på att de stora kan. De är extra blyga. Ja. Mashallah. De kan, mashallah, Koran.
اللهم باسمك اموت واحيا ما شاء الله ما شاء الله شو كان الله دنا دعاء شيخ يا هان فروغا نعم دنا دعاء اين ما سك يقول لك قصي في استن دعاء لما فاكنال Absolut. Okej. Vi ska diskutera det inshallah imorgon. Ja, ah, vad bra. Ta det imorgon. Så ikväll de läser dua när man ska lägga sig. Och imorgon när de vaknar, inshallah på måndag, de ska kunna den när man vaknar också. Inshallah. Inshallah, eller hur? Ja. Och den här duan får man bara baraka när man sover. Om man läser den andra duan när man vaknar, då får man baraka för hela dagen. Men vi ska prata om det imorgon. Eller hur, Sheikh? Har du den här också? Inshallah. Så vem kan läsa du'a khatam al-majlis? Ja.